Det här kreditkortet innehåller 1000 kronor och idag ska jag lägga allting på FC24. Idag ska Farbror Squad testa de här 300 kronors paketen och se om de är värda pengarna. Målet med denna videon är att tjäna ihop 500 000 coins, för som ni ser i mitt mainlog så saknas det en spelare. Men Squad, då hade jag väldigt gärna velat veta vem den spelaren är. Carlitos Tevez. Okej, han kostar faktiskt lite mer än 500 000 coins. Men det här är min favoritspelare genom alla FIFA någonsin. Så idag ska vi försöka ha råd med honom. Daddy Carlitos ska komma hem till klubben idag, boys. Ni vet det. Och på tal om mål, kan vi försöka få 1,5 likes per krona denna videon har kostat, så kan vi få 1500 likes på denna videon. Gå ner och tumma upp just nu. Punkt. Period. Slay. Nej, nu kör vi. Och första paketet vi måste öppna, de här går ut om 5 minuter och 50 sekunder. Tillsammans kostar denna fundament, premium och elite 6000 FC24poäng.se. Jag kommer bli bankrutt. Nej, vad spelar för roll, boys? Vi bara testar. Det här paketet kostar 100 kronor. Kommer jag kunna få en ikon ur detta? England högerback Trent. Kolla mina muskler. Smakar så... Oh! What? Vi får Robertson och Trent i samma paket. Och literally, han är direkt dubblett. Okej, han är åtminstone bytbar. Bra, då kan vi diskarda alla dessa. Det är okej. Eller när jag säger diskarda alla dessa, menar jag verkligen att alla är dubblett. Alla är obytbara. Och nu paket nummer premium. Per-Olof! Jag vet att detta inte är ditt konto, Per-Olof. Det här är mitt main-konto. Men du kan åtminstone försöka. Bara försök ge mig. Det här, alltså, vad är sannolikheten att få en road to the knockout stage? 5,5% chans. High key, bra odds. Ey, vi tar dem. För det kommer ändå vara en ikon och en road to the... Det är bara guld. Det är inte ens... Det är Neymar. Nej, det är inte... Marquinhos är bytbar. Som tur är så är det en dubbel walkout, för vi kommer ha Neymar precis bakom dem, så det är lugnt, eller hur? Neymar kommer komma ut. Hey, Darwin Nunez! Varför får jag hela Liverpool startelva i dessa paketen? Nakata också. Ikoner på lån 88+. Ah, Neymar, vad bra att vi fick Neymar. Okej, okay, åtminstone är Marquinhos bytbar. Okej, okay, vänta, hur många minuter har vi kvar till paketet? Oh, 3 minuter på oss, okej, okay, vi försöker tjäna så mycket coins på detta. Vi måste förmodligen diskada 11 stycken guldspelare. Och det känns så bra, hörni. Smakar skål. Okej, okay, diskada 7 spelare, det är okej, okay. Men nu, sista paketet innan klockan blir 7. Jag har precis gått och spenderat 300 kronor på FIFA. Och snart kommer det bli 600 kronor. Det här är ett bra spel, Innehåller 45 guldspelare, 80 plus total eller högre. 300 kronor för bara detta paket. Per, gör det för kulturen. Gör det för kulturen. Och nu så går jag långsamt tillbaka. Långsamt tillbaka. Jag kommer kolla om 3, 2, 1, boom. 86. Varför han, den bästa spelaren är 86. Eriksson. Varför är det så mycket som händer? Mitt lilla huvud klarar inte detta. Vialhimdotter, varför kollar hon på mig så där? Vi har en rotor att knockas, men han är inte ens en walkout. Diao. Igen. 21 dubbletter. De håller inte tillbaka. De visar verkligen att de hatar mig. Score, vi hatar dig. Nästa sida. Fred. Mi idolo. Oh my god. Vad är detta för fodderpaket? Oh wow. Åh, Kristus. Åh, 3 sidor av dubbletter. Tack. Well, åtminstone klockan är 7 nu. Vi har hälften av FIFA-poängen kvar. Och vi har en Leva Modric och Ousmane Dembélé. Varför är det här laget är actually bättre än det förra? Vi måste obviously göra en SBC. Så vad har vi i SBCs? Jonathan David. Fem som fel fot. Sheesh. Dyrt. Väldigt dyrt. Åh nej, EA säger Squar, om du gör denna kommer du få Sonny boy. Och jag säger EA, ni känner mig bra. Yo boys, om ni vill ha coins att öppna packs eller uppgradera ert lag, då kan ni gå in på usevebuy.com. Det är de absolut snabbaste och billigaste. De har hundratals bra reviews, så om ni vill köpa någonting, använd koden SQUAR för 5% billigare. Okej, okay, jag har rensat alla dubbletter vi hade. Det var bara ett 83 rated lag. Men det säger mig inte att vi inte kommer kunna få Sydkorea här. Varför skulle vi inte... Kom. Det är min för...
Det var första team of the weekend jag fick. Några dagar efter det fick jag honom igen. Och nu igen. Det här är så bra. Det här är så kul. Det här är så... fin design. Åh nej. Jag vet vad de ska göra. Okej, vi har 6600 FIFA-poäng kvar. Det värsta är att vi kommer kunna öppna alla i denna video. Det är Striker. Vad är det för paket ens? Guld. Det är lånespelare igen. 86 minuter. Jag ser det. Jag läser bara 86. Man guld. Mannen försvinn. Eller kvinnan heter det. Roshiski som hero såklart. Inte en Tevez. Och ikonen Cole. Hur får jag en duplicate låne hero? Vad är sannolikheten? Åtminstone jag har öppnat så många av dessa paketen. Så att jag snart kommer kunna göra ett fullt ikonlag. Av lånespelare. Men det är fortfarande ikonlag. Jag måste. Alltså det här. Det här är faktiskt fina designs. Jag måste faktiskt ge det. Och klockan är precis vid 7. Så det här. Det betyder att det är väldigt väldigt bra packlack just nu. 1000 FIFA poäng. För detta. Kom igen nu. Jep. Mittback. Yes. Kom till mig. De Ligt. Han är 86. Dubbel walk out. Jep. 100%. Och Simen. Han är inte så dyr nu längre, eller hur? Han är inte det. En dubbel walkout. Och jag såg det precis innan det skulle ske också. Hur mycket kostar Osimhen? Okej, 50k. Och De Ligt. Ingenting, yep, okej. En av två road to the knockout stage på lån. I be like, okej, Di Maria har faktiskt bra stats. Mallard, Di Maria kysser henne. Simp, Di Maria, vi tar simpen. Hur många dubbletter? 5 dubbletter, man. Den här klubben är för stackad. Vi behöver något uppgraderingsbart typ spelval i er. Så jag kan lämna ifrån alla dubbletter samtidigt. Men det är sagt, vad ska vi lämna in dessa nu då? Ge det dubbletter hela tiden. Jag gjorde bara den billigaste delen av Kubo. Kawaii. Så här är grejen. Just nu har jag spenderat ungefär 700 kronor. Vad har jag fått? En 88 rated. Okej, score. Det kanske låter lite konstigt så där, men samtidigt, då har jag ett Road to Knockouts premiumpaket kvar. Och det här är bara handelsspärrat. Alla dessa paketen är handelsbara. Så om vi får någonting bra här så kan vi sälja spelarna. Vi hade ju kunnat öppna båda dessa 50k-packsen innan vi öppnar detta. För om vi öppnar detta direkt nu, vi kommer bara få massa dubbletter. Okej, ett 50k-pack. Får vi någon Road to Knockout stage nu så är det för det första bra. Men det, vi kan också sälja Oblak. Hamsik. Åtminstone går det att sälja. Åtminstone går det att sälja. Kolla, det där är så satisfying att kunna skicka upp alla. Score! Paket nummer 2 också. Kan vi få något direkt efter? Nej, man är inte bra. Det är glassen. Jag svär på allting, det är glassen. En vacker dag kommer jag hitta dig alltså. Det här var fotbollsskon jag spelade med i YouTube-matchen. Om vi använder denna till att öppna ett guldspelarpaket Elite, så kanske det här ger oss åtminstone lite packlack. Det där är inte en walkout. Mittback. Vem? Malen. Han är 79 rated. Okej, det var inget. De här suger. Sista chansen. Per-Olof nu alltså. Vi har ett paket kvar. Det kostar 200 spänn att öppna det. Men det innehåller 30 stycken 81 plus. Det här kan inte vara något dåligt. Det kan bara inte vara det. Ge mig en leva. Ge mig en leva. Jag kommer inte kolla. Jag vill inte se. Det här är ett reveal-paket. Okej, vi ska vara på sista spelaren nu i paketet av dessa 30 spelarna. Det är såklart Vlastimos, såklart som första spelare. Tapsoba, Sunset. Och det här kommer ta lite tid. Okej, walkout redan. Det var dubbletter. Mannen snackar om att bli baitad. Kimpembe är bra. Jag har en Dembélé, så han kommer länka. Han kommer länka till Mbappé som kommer senare i detta paketet också. Och Lacazette redan nu. Det här, han länkar också till min Mbappé som kommer komma senare i detta. Hon länkar också till Mbappé som kommer komma. Och Tomori är också väldigt dyr, men har 69 pay. Ja. Sauerbrunn. Min favorit efter ett Dybala kommer en länka till Messi. Ronaldinho. Vänta, en till spelare. Jag ber dig, Jay. Hur mycket? Yes, give it to me daddy. Hur mycket kostar Tomori? Visst han är också jättedyr. Oh my god, det här var faktiskt bra paket på riktigt då. Okej. Det make up lite för literally alla andra paket som var dåliga. Ni får en hutt också, exakt det jag vill ha. Ge mig till hutt, jag behöver henne i klubben. Men det sagt, vilka är det vi hade kunnat få? Det finns Leva, Modric,
Åh, oh, wow. Och vi fick ingen av dessa. Åtminstone inte lån. Ja, ah, det suger lite. Men åtminstone min Van Dijk. Jag är nöjd över min Van Dijk alltså. Wow boys, de där paketen var sanslösa. Men nu vidare till gratispaketen. Jag kommer sitta och bygga några gratispaket och se... nej, snälla EA. Vem är jag nu? Jättebra meme, roligt. Kabila med... Oh, han är faktiskt väl... Han är typ 20k. Vi tar det. Ingen Mbappe. Så vi går miste om 3 miljoner. Men... För att få dessa gratispaketen satt jag literally och gjorde foot moments med typ det sämsta laget någonsin också. Det var jättesvårt att göra. Och jag har kört så himla mycket nu att jag är på den sista utmaningen av den svåraste utmaningen. Det här, det blir inte svårare än detta. Det här är ultimata testet. Klarar vi denna får vi ett 100k pack. Och här är utmaningen. Jag klarar det. Så för det första, vi har låst upp ett 100k pack nu när vi har avslutat alla dessa sakerna, milstolparna. Men vi har också 59 poäng, momentspoäng. Vi kan lösa in på vad som helst. Och by the way, det här är den utmaningen jag ville göra på Parody of the Glory-kontot, eller den jag försöker göra. Då har vi också råd med 3 anfall och 81 plus. Om vi bara testar. Per-Olof, det finns inget dyrare paket i butiken just nu. 3 stycken anfall och 81 plus. Just det, vad ska vi lämna in all detta då? Men den frågan skulle Squar snart få svar på. För han gick in och avslutade King Kubos Player of the Month SBC. Wow hörni, det här är så epic. Och jag är så stolt över att vara i denna positionen jag är just nu. Jag har en King Kubo med, han har faktiskt väldigt, väldigt bra stats. Det här känns som en typ lite av en Rodrigo. Varför är alla versioner en grå bakgrund? Literally, det är ikoner, det är Team of the Weeks, det är silver och Play of the Month tydligen. Men en King Kubo, ut med dig, kom ut. Kom, låt mig se dig. Låt mig se det där, det är, vad är han? Hallå? Min bror var och åt eller någonting, han var inte online. Och med resten av guldspelarna så lämnar jag in dem i, kolla, det är silverbakgrund igen, jag blir galen. För vänta, kolla nu med Boniface, kolla denna strikeforcen. Vidare till paketen, för det första, momentspaketet. Per-Olof Mestre, förlåt att jag stör dig på denna skönhetssömnen. Men vi har 3 anfallare åt en plus, Per-Olof, du vet vad du ska göra min vän, kom igen nu, bara gör det. Gör det för mig, det där är inte någon rotten, Arnautovic, vad han för... Det måste vara en kvinna, det kan inte vara... Jag fick en kunko på Road to Glory-serien! Per, din packlack är mitt downfall! Åtminstone, nu när vi har bemästrat moments, som det heter, clear all, så får vi nu ett hunka K-pack. Och jag antar att detta är mitt konto, så jag får öppna 100k-packet. Men vi tar 2 sällsynta guldspelare för det. Det kommer inte alls ge mig en obitbar dubblett som jag måste discarda också. Nothing personal, Arsenal. Där fick vi dem så bra, alltså så bra. Okej, som ni ser här, vi har guldpaket, guldpremium, dessa och sen 100k-packet. Det här är de sista paketen vi öppnar för den här videon. De här gratispaketen måste bara koka ihop någonting. Bastoni, Acerbi, spelar någon roll? Båda är sämst. Och han är sämre. Okej, de här är för dåliga. Vi kör bara 100k-packet. 100k-packet nu. Vi har sån här, vi går ner här. Vi har ett förhandsgranskbart paket, men det kommer vi öppna efter detta. Vi går ner. Höger, vänster, höger. Oh, Champions Kit var faktiskt ganska clean det där. Men det är också väldigt, väldigt dyrt. Lite för dyrt nästan i. Det där är provocerande dyrt. Nu kör vi 100k-packet. Jag får öppna det själv. Ingen Per-Olof. Inshallah. Ronaldo säger det till dem. Låt dem veta Ronaldo. Det där är bara guld. Åh nej, om det inte är Neuer eller Ter Stegen. Men det är ändå inte så kul. Om det inte är double walkout. Om det inte är någon sjuk spelare bakom typ 83 rated Mendy. Bright. Yay. Jag gick och lämnade in dessa dubletterna i en SBC. Och sen så hände det mest otroliga Oscars nominerade Nobelpristagande
någonsin. I feel very good. Oh! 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 Martin Ødegaard! Oh! Från ett 7,5! Det är literally gratis! Hey! Klapp på axel! Varför ser det ut som en skaft version av Messi? Och varför fick vi precis en Rashford? Det här är det bästa förhållningsklassvarpaketet någonsin. Oh my god guys, I can't... So EA gave me a 15... Och efter att ha sålt alla dyra spel vi packat idag har vi fått exakt så här mycket coins. Oh! 400k. Vi saknar typ 300 000. Hallå banken, kan jag få ett lån tack? Så vi fick inte råd med en tävling i denna videon. Men åtminstone, om ni vill se mig göra en squad builder, tum upp denna videon just nu. Får vi 1500 likes så fixar jag det för er boys. Jag har varit Squar, ha det så jättebra i Europa. Och hejdå.